problematiken just nu. Behåller åkermarken intakt. Vi kan använda den till vad vi vill längre fram. Och det här är för oss väldigt viktigt. Får du med dig dina borgerliga bröder på detta? Ja, jag utgår ifrån ett riksdagsbeslut i december månad där inte bara mina borgerliga bröder utan också Socialdemokraterna och VPK ställde upp och skrev till regeringen och sa att det här är så pass intressant så vi ska titta på om vi inte kan ta bort skatten på etanol, och det är egentligen det som behövs för att produktionen ska komma igång. Ulf Adelsohn är lite kritisk mot etanolen. Jag tror inte Ulf är mer kritisk än vi andra, utan det är helt